Du var en vän till familjen. Min barndomsvän. Min bror. Och du dog. Dröm om mig. Men jag ville inte drömma om dig. Redan är annorlunda än andra, så har man inte råd med att vara mer avvikande. Jag går i skolan. Jag har en pojkvän. Jag är normal. Du vet, igår, jag var typ helt sönderred. Alltså jag visste typ inte ens min mamma var, du vet. Men så här, du vet, Adam skulle följa med mig hem ju. Han hade typ tappat bort sin cykel eller något. Och så du vet, så här, när vi kommer utanför Ica där, du vet. Så här börjar han typ hoppa upp och skalla typ massa så här random tanter. Ja, men det blir typ asjobbigt. Saknar honom. Alltså fan, jag fattar att det är jobbigt och så. Alltså det är en nära vän som har gått bort och... Men alltså fan, vi har inte haft sex på jättelänge. Alltså vill du vara med mig? Vad fan, hatar du mig eller... Jag måste gå ut och röka. Alltså, shit. Not the same. Blank head, crossed eyes, sweep the floor. Feel your presence in your absence. Shut the door. Fattar du inte? Tror jag någonsin kommer kunna bli normal igen? Ryckt ifrån mig! Jag är fucking kvar där ensam! Tror du det här är kul för mig då? Jag då? Är jag ingenting? Alltså, fan! Du måste leva nu, Karin. Det handlar om nu. Inget annat spelar någon roll. Fan, tänk på allt som håller kvar här på jorden. Skratta och kul, le för i helvete!
Tjena! Tjena! Hur är det? Ja, det är bra själv. Jo, det är bra fan. Jag är lite trött, men det ska fan ändra på mig. Ja, det är rätt attack för dig. Ja, men har alla kommit där? Ja. Jävlar! Folk ska vara så jävla annorlunda. Gud, jag vet. Ja, ska jag törna henne eller? Gör det. Alltså, hon vill ju ha det till egentligen. Noah! Jaha, så nu passar det. Nej, men jag var ju ingenting. Det är okej. Du behöver inte drömma om mig. Hallå? Mår du bra, eller? Håller du på att snea? Hallå, hur mår du egentligen? Jag är nog ganska okej. Alltså, fucking Noah, alltså. Förlåt, men alltså, man beter sig fan inte så. Ska jag slå honom? Alltså, i ansiktet? Nej, nej. Alltså, jag behöver inte honom. Jag behöver inte någon. Father.